Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race. Vi börjar direkt, vi har Adam med oss i en duell. Har vi? Vänta, är jag med? Jag la undan kontrollen. Du, det är faktiskt lite kul, jag tänkte på det. När jag säger slutet så här, glöm inte att prenumerera och tumma upp, du vet, och allt där. Det fungerar inte. Förra månaden på den här kanalen, eller på extra kanalen, förlorade jag 63 program. Vi får säga det lite tidigare, så ni som kollar på detta avsnitt, glöm inte att prenumerera och sånt. Ja, exakt, glöm inte att prenumerera och sånt, så att jag inte förlorar 63. Nu är jag faktiskt nyfiken om det kommer öka det. Det är 4 pipes med 4 keys i. Ja. Du såg lite osäker ut, tänkte jag. Nej, jag var lite osäker först, så jag tänkte jag tar första pipen ifall du tog den. Jag gillar ju god ordning. Ja, jo, men det måste man ju göra. Men, och glöm inte också att skriva till mig på Twitter när det här avsnittet kommer ut, för att annars kommer jag glömma av vad jag har sagt. För att det här spelas in typ 6 månader tidigare eller någonting. Så nu vet ni att ni ska prenumerera i alla fall. Åh, där är nyckeln. Ja, jo, det är lite farligt att ta sig upp. Dum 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 dum. Nej. Nej, men hur? Ja, det är inte slut än. Åh, exakt sant. Ah, min var fel. Nej, oh, du går först ofta. Nej, men... Oh! Nej! Jag tänkte hoppa över dem alla. Det är det som var grejen. Jag tänkte också det, men du knuffade mig så jag kunde inte hoppa och därför klarade mig. Ja. Nej! Va? Hur landar spöket på marken? Jag trodde inte det skulle göra. Nej! Så lägger jag dit den för dig. Wow! Ja, jo, de... En som dödade mig nästan. Oh, nu är det spök i vägen också. Ja, jo, jag såg det. Nej! Hur var det möjligt? Jag vet inte. Och nu är det resettad rum. Nej, jag dog av ben! Sluta dö av ben. Du kommer vinna det här nu. Spöket är ju helt i vägen. Okej, nu då? Till försök. Hopp! Alltså, hur många dör i den pitten alltså? Inte många. Ja, alltså jag klickade på hopp säkert så här en frame för sent från... Ja, men var det inte så att du hoppade uppe från toppen av... kullen? Jag vet inte. Jag stod precis på kanten och sen började hoppa. Fast jag sprang liksom ner från kullen. Så min timing var inte bra. Min timing var inte bra på någonting i den banan. Det här är Infinity Charles som har gjort den här banan. Vem är det? Jag vet inte. Var det en svensk? Nej. Ja, alltså, det hade ingen mening alls. Nej, jag läser bara namnet ibland. Jaha. Tycker det är lite kul. Hej. Alltså. Åh, du kom fan dit. Jag löste ju det problemet åt dig. Varför ska man ens hoppa härifrån? Det är mycket svårare än att ta hand om mig. Åh, okej. Nämen. Kom igen, nej. Ja, var du uppe också precis? Ja, jo. Fan.
Han hängde inte ens med. Nej. Han ville inte. Smart är han. Han vill inte ha ett gratulation. Nej. Alltså jag skulle aldrig ha tagit den nyckeln. Jag skulle aldrig ha gett dig den. Nej, jag vet inte ens vad som hände där egentligen. Antagligen hade ett parkour. Det var en wall jump som du skulle landa på den när jag missade blocket. Ja, ah, okej. Okay. Ja, och så var bara nyckeln ovanför death och så skulle du hoppa en wall jump. Exakt, exakt. Ah, okay. Så du skulle wall jump och det är en sån light wall jump. Jag är sugen på dem. Light wall jump? Ja, alltså kort knapptryck. Mm. Aha. Ja, du tog en annan väg. Ja, jo, man kunde ju bara hoppa över allting. Ja. Ah. Ja, här är målet. Fan! Det var inte målet. Vad är det? Ja, nu kommer jag till dig här. Mm. Tja. Eller till det, till det. Ja, vänta. Det var alltid nyckeldörren. Vad? Ja, jag tror jag vunnit här. Men hade jag kunnat komma in där under tiden så hade du... Nej, alltså inte nu längre, men... Ja. Om jag hade lyckats ta mig där. Jag vet inte om du hade klarat donutsen. Ja, okej. Var det ännu fler grejer? Det var jätteschysst av det att ta de första två nyckelcoinsen. Just det, för då fick du... Fy fan! Det här var en sån här grej, jag borde inte ta ett om. Likadant som du inte borde ta i nyckel. Exakt. Du går bara tillbaka med vinsten. Den tycker jag var rätt snäll. Schysst. Ja, kolla här, exakt. Jag är snäll. Ja, exakt, exakt. Men nu är det Luigi, så nu tänker du slå ner mig. Ja, exakt. New Super Mario Bros. All Castles. B-dubbel, nej, V bara. A World. New Super Mario. Ja. New Super Mario Bros. World heter det. Jag antar att det är deras. Nej, vad fan är det som händer? Oh, hur fan fick du propellerhead? Du hade ett propellerhead när du kom in här. Jaha, var det inte en sån där jävel? Jag tror det var en sån där jävel. Aj. Hur fan länge ska jag hålla på, jävla douche? Det är alla bossar, så... Ja. Nämen! Jävla skit, jävla alltså. Jag hatar den här bossen mest. Ja! Haha! Åh, jävlar. Åh! Oh! Nej! Nej! Ja, det är väl alla bossar då, så att inte... Ja. Jag hatar det här, det är is också! Nej, jag dog! Han är så lång, han är så tal. Nej, jag dog! Han var för lång! Han måste nästan hoppa på kanten och... Ja, man måste walljumpa, tror jag. Men nej, inte wallrampa. Fan, varför hoppar jag in här direkt? Jag får inte någon power. Alltså, han kunde bara direkt ner med lavan. Vi får se vad han gör med då. Wow! Ja, du var ju inte... Woho! Ja, då med en sån. Ja, jo. Det gjorde det väldigt mycket enklare. Four left. Four left. Ja, fyra till. Wendy. Hur fick jag det inte? Qua. Hon står bara stilla i vattnet. Det är det som är så roligt. Nej, eller nästan. Lite, ja, hon behövde komma ner på backen.
Det kan vara... Ah! Det är ändå fyra till. Ja, det som är... Ah, nej! Fan. Den där snubben är fan större. Wow! Wow! Shit, han får inte hoppa upp hit. Oh, oh. Så, han är öppen för dig. Nej, kan vi ta honom. Oh. Ta oss han. Nej, jag missade. Oh, nej. Jag dog. Nej, det kommer att vara en till ändå. Jag gjorde ju två till. Två till. Åh, oh, det här är ju... äckligt värre. Wow! Det han kan inte vara där, fan, vilken jävel. Han kan visst vara där. Åh, jävla coolt att han åker med. Oh. Va? Det var ju bara kanten. Ja. Nej, nej. Vad fan håller han på med? Jävla dusch. Det här är inte bra, det här är inte bra. Det är sista. Max kommer vinna det här. Men in i pipesen. Nej, jag är liten. Ja, men ändå. Jag har rum att gå igenom. Okej, okay, jag tog han. Nej. Kom igen. Jag är där. Checkpoint. Okej. Okay. Oh, stor bot. Oh. Nej. Åh. Oh. Det kändes bra. Varför gör alla så här? Att det är bara så här. Ja, oh, det finns många bossar. Lägga alla på raken. Ja, för det är New Super Mario Bros. World All Castles bossar. Det är skittråkigt när det är så mycket bossar i raken. Ja, det är bara massa equalizers. Det är bara den sista som gäller. Om man dör där, då blir man väldigt glad. Ja, exakt. Det är bättre att dö på den innan. Alltså... Ja, det är nästan strategiskt bra att göra så att man dör. Så att du får en power-up. Mm. Exakt, exakt. Men du tar ju en chansning då också om den andra lyckas jävligt bra. Ja, alltså nu annonsar de ju till och med hur många det var. För det kunde ju varit så att den näst sista var den sista. Mm. Nej. Nah! Så skrattar han mot mig. Nej. Jag har ingenting där heller. Nej, Wanna. Eller nej, inte Wanna. Jag menar en sån här. Ja. Oh. Nej, va? Där var ett... Vad hände? Vad gjorde du? Jag har trädat rakt ner ett hål. Jag trodde det var vägen. Det att det var vägen. Vad säger du? Jag trodde att det var vägen. Det verkar min som väg. Att de bara skämtar med en hela tiden. Vad man gör. Åh, oh, här fanns en. Sån. Ja, här är... Åh, oh, du hittar checkpointen, säger jag. Ja. Åh, oh, en svamp. Alltså, vilken jävla humor det är. Oh, på hög nivå, fan. Ja. Oh, hur är det här ens möjligt? Ja, mål. Nej. Fan, var du bara flög igen den här. Ja, det var inte en one shot, men den andra delen var väldigt fin. Du ska se den när jag... Det trillar ner ett skal så här, som en sån som går i taket. Trillar ner. Jag studsar på den, tar den och springer vidare med den. I ett move, liksom. Det var inte riktigt highlight moment, men ni som kollar på den här videon, scrolla tillbaks lite och kolla på klippet igen. Så här, inte en highlight, men ni måste se det. Exakt. Alltså det är värt att kolla extra på det om ni bara kollar på Marcus skärm liksom.
Super Jumper, the new one. Jaha. Ny... Oh! Ah, okej. Okay. Okay. Sådana här barn är det. Jo, men de här är nice. Alltså, det är ju väldigt precision parkour, fast inte för mycket. Nej, exakt. Oftast är inte så mycket. Wow, jävla. Ja, du har kommit till nästa värld. Fast inte checkpoint. Åh, det är många små hopp, alltså. Jävlar. Nej! Ja. Skojar med han gick... Nej, jag dog. Fan vad det skrämde mig. Du kommer spana för mig. Nej, jag dog. Fan, man måste vara snabb också. Alltså. Oh, kanonkula, ja. Ja, exakt. Nej, jag dog i taket ofta. Den där. Ja, du tog han. Ja, jo. Nej, du tog vana. Det där var min jam. Ja, det var bara den gubben. Fy fan, vad jag började en gubbe och sen klar. Ja, jo. Sen kom det tre gubbar, men man har ju pipe invulnerability. Då, så det var ju bara att springa igenom dem. Alltså jag vet inte hur jag lyckades studsa på han. Inte komma upp i taggen som var med, utan jag ställde mig uppe på pipen. Det var fan skickligt. Jag gillar sådana banor. Jag med, jag gillar också dem. Blue platform banor. Det är dock bäst när man är Mario, för då får man köra först. Ja, jag vill säga. Fast men, det är också sämst när man kör först, för att då ger man lore till de andra. Mm, jag har sagt, men du får en... Du ger lore till de andra at expense av att du kan få chans att vinna första. Kolla här, man kan snurra upp här. Nej. Försökte bara lura mig. Såklart jag försökte. Jag det. Vet hur högt man kan snurra upp då. Japp. Du hittar en checkpoint, ser jag. Japp. Men... Jag får lite lag. Ja, jag har också störa. Det är lite lag liksom. Ja, jo, men så här. Det är inte lag så att det känns jobbigt. Förutom om du missar en jump input typ. Ja. Kan man ta sådär? Checkpoint igen. Jo. No. Ja, det var bara det var det. Oh, den där var fan... Åh, jävlar. Nej, men så dödar de mig. Och där är målet. Du kommer ju vinna det här. Ja. Okej, men det finns fortfarande alltså, tid. Ja, poängrik bana måste jag... Eller poängrik match. Ja. Poängrik bana. Det är ju... När alla får typ ett poäng. Det är en poängrik bana. Ja, så när alla kommer till målet. Alla får one-ups och... liksom, ja, någon vinner. Det är en poängrik match det här dock. Väldigt jämn och fin. Ja, så här, om vi kollar på statsen här. Då ser vi att fan legat precis bredvid den här. Ja. Du jag fick två snabba i början. Jag legat likadant också, fast det ser ut så på den här. Nej, exakt. Alltså, du fick två snabba i början, sen fick jag en poäng. Sen tog det lite tag, du fick en poäng. Och sen fick jag två snabba. Mm. Och sen fick du en. Oh. Det var fel av mig. Ja, fan. Nej. Var kan man gå in här? Ja, jag checkpoint och one-up. Va? Nice. Hej. Hej. Du gav upp den checkpointen för att ta målet. Jag sket i checkpointen, ja. Nej, det här! Åh, vad är det? Jävlar.
Ja just, man kan ducka den oavsett, ja. Mm. Oh, one-ups. Och annan checkpoint. Nej. Fan, det här är ju sämre än. Jag dog. Ja, ah, okej. Okay. Men då har jag i alla fall en annan checkpoint. Ja, jo. Hur fan, så där kan de inte göra. Och one-ups också. Ja. Men du får ju den här nu, så... Nej! Du fick den inte. Den jävla långa jäveln alltså. Mm, jo, den är fin. Jag dog av den. Igen. Gick du bakåt? Ja, jo, ja, det kan ju vara så att jag... Banan kan vara lite sabbad nästan. Om jag inte lyckas gå bakåt. Ja. Oh. Bara en liten bit. Jag behöver gå typ två till bakåt. Du behöver också gå bakåt. Det är det som är grejen. Ground pounda den. Ja. Ah. Fan. Nej, den dödade mig. Men nu kanske den är respawnad. Jag hoppas verkligen det. Om den inte är det, då är det mitt fel. Nej, den har respawnat. Oh, det här är svårt. Alltså det... Om vi bara lyckas döda den. Gött. Så. Ta checkpointen. Du kommer dö nu. Ja. Mm. Vi måste gå tillbaks till den tidigare piranaplanten. Här ungefär. Mm. Nej! Du vinner nu. Åh, oh, nej, nej! Nej, åk inte tillbaka! Han åkte tillbaka! Fast jag kan fortfarande vinna. Ja, du vinner nu. Åh! Oh. Oh, varför? Du är douche-lady som bara den. Just, vi fick one of them. Ja. Kolla vad statsen nu. Mm. Det ser ut som att den är väldigt biased, äcklar här i grafen, för ja. Det ser ut som att jag låg före hela tiden, men två av de här punkterna är, eller tre av dem, en av vi låg lika. Nej, en punkt. De första två vinsterna, då låg vi ju lika, va? Nej, du vann första. Du vann andra. Nej, du vann andra. Nej, jag vann andra. Just det, för ja, exakt, de är lika höjd. Det är bara vi tre poäng som vi låg lika. Just det. Eftersom ja, din fjärde efter så ska det ju egentligen gå ner. Din ska gå rakt till min och sen upp. Ja, exakt, så den är så knasad till och med förvirrar mig på det sättet. Ja. Fan. Ja, jag vill ta och tacka grafen. För att den är så knasig. Och tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera allting så här så att den här kanalen faktiskt går plus i prenumeranter istället för minus. Och så hörs vi. Ha det så bra. Och hej då. Hej då.